Kör! 3, 2, 1, på mattan! Ta den Timmy. Det är bra. Kom igen nu Lovely. Kom igen nu Lovely. Bra Timmy. Kom igen Lovely. Du fixar det. Kom igen Lovely. Kom igen, stå upp. Eller snurra runt så du får han på rygg. Kasta bak nu Timmy. Bra. Bra Timmy, kasta bak den nu. Tryck då. Tryck, bra. Heja Lovely. Oj, musklerna, jag ser dem. Man ser redan musklerna på hand. Kom igen Lovely. Bra Timmy. Timmy börjar redan bli arg. Sätt dig på henne nu Timmy. Sätt dig på henne. Kom igen Lovely, inte i ansiktet. Bara magen. Heja. Nu är Lovely, rulla runt. Rulla. Bra, sätt dig på han. Sätt dig på han. Bra Sätt Timmy, dig på på han. knäna Lovely. Inte ansiktet. Bra Timmy. Oj, vad ni är duktiga. Kom igen. Försök stå där Lovely. Kom igen. Pip. Så, bryta. Paus. Måste Så. Få se spändet Timmy. Bra jobbat. Får vi se dina muskler Lovely? Titta i kameran. Titta här, få se. Ja, Timmy då, få se dina muskler. Bra. Så stark.